Fru talman! Regeringen har nu valt att gå vidare med utredningen om förbättrade möjligheter att ändra kön, som initierades av den föregående socialdemokratiskt ledda regeringen och som också fick enorm kritik. Sverigedemokraterna anser att det största fokuset här bör vara på att samhället ska hjälpa, stödja och behandla den unge och att man vid 25 års ålder istället då senare ska få medicinsk och kirurgisk hjälp om det fortfarande finns behov av det. Och det är ett faktum att allt fler söker sig till vården för könsdysfori och skälet till ökningen är också oklar. Det är främst unga personer som söker sig dit och det är här i vården, elevhälsan, psykiatrin som vi behöver se insatser. Vi bör titta på frågan i en bredare analys om hur ett införande skulle påverka den könsbekräftande vården innan detta förslag blir lag. Att vi nu istället ska dela upp könstillhörighetslagen i två delar är mindre bra enligt oss och tveksamt om det är en rätt insats. Så anser statsministern att det ska vara möjligt att i Sverige ha två olika kön samtidigt, det vill säga ett biologiskt och ett juridiskt som bygger på vad man känner sig som? Tack, statsministern. Varsågod. Tack, fru talman. Låt oss först bara säga, och det tror jag nästan alla kan vara överens om, att det här är genuint svåra frågor. Låt oss erkänna det. Det här är svåra frågor, det här är inte enkla frågor, men otroligt viktiga för de som personligen berörs av de här frågorna. Det tror jag också vi alla kan ha respekt för. Precis som Acko Ankarberg sa i sitt interpellationssvar här för bara någon vecka sedan, så pågår just nu ett arbete i regeringskansliet med en ny könstillhörighetslagstiftning. Och som hon då sa så har jobbet pågått en tid. Det handlar om två saker. Det ska bli enklare att ändra juridiskt kön, så att säga, i rent tabellartat, så att säga, för att ge ett rättsligt erkännande. Men också om att det inte ska krävas formellt tillstånd från Socialstyrelsen innan medicinska ingrepp görs, utan den vanliga medicinska professionen tillerkänns rätten. Vi jobbar vidare med den inriktningen. Ingenting är klart än, men det är regeringens inriktning till propositionen. Tack. Linda Lindberg, Sverigedemokraterna. Varsågod. Ja, och tack, fru talman, och tack för svaret från statsministern. Och då har vi ju då meddelat vårt inspel i den frågan, för detta är ingenting som rör tid. Men då kan man ändå fortsätta poängtera då att även denna regeringen har den ingången att vi ska skilja det personliga eller juridiska könet från det biologiska könet med en särskild lagstiftning för detta. Och ja, det är komplicerade frågor. Men slutsatsen blir ju någonstans att folkbokföringsregistret kommer att bygga på dels en faktisk könstillhörighet också, men samtidigt också vad man känner sig som. Så skulle statsministern vilja försöka förklara för mig då varför vi ens ska ha ett juridiskt kön om det då också även ska utgå vad man känner sig som. Tack. Tack, statsministern. Varsågod. Ja, fru talman, jag tycker att det finns ett starkt skäl att försöka respektera människors egen bedömning, eget beslut så långt det överhuvudtaget är möjligt. Och framförallt om det inte då dessutom så att säga, vållar negativa effekter för andra människor. Jag har väldigt stor respekt för detta. Jag förstår att ingen sån här lagstiftning, och lagstiftning är ju lite fyrkantig, kan möta alla krav. Men på det här sättet tror regeringen att vi kan möta de legitima krav som ändå ställs på lagstiftningen.